Har växter känslor? Och hur reagerar de på stress? Nu vill forskare få fram tåligare grödor genom att stressa dem. Jag heter Olivier Van Aken och jag är lektor vid Lunds universitet. Och vi tittar hur växter reagerar på sin omgivning. Ända sedan Darwins dagar så har det varit känt att växter reagerar med olika mekanismer vid beröring. Det har också diskuterats om växter har något som motsvarar känslor. Växter såklart har inga hjärnor, så de har inget centralt system som har koll på allting. Växter har däremot ett system som reagerar på mekanisk stimulering, det vill säga regn, vind och fysisk påverkan från människor och djur. Och det här har betydelse för att växter ska bli mer tåliga när de utsätts för påfrestningar. På så sätt så blir ett träd som står på en blåsig kulle kortare och mer stabilt för att stå emot vinden. Och likaså kan en växt känna av om en larv hamnar på dess blad. Kanske har de inte ätit någonting än, men då vet växter redan okej, någonting har rört mig och det är möjligt att det är en larv. Det här systemet är viktigt för det är ett larmsystem. Så i princip beröring vill inte säga någonting dåligt i sig. Men det kan vara att någonting kommer att hända. När ett skadedjur landar på växten aktiveras mängder av signaler och signalsubstanser för att avvärja inkräktaren. De här försvarsmekanismerna kan se olika ut hos olika växter och beroende på vad det är som angriper. Ett angrepp av bladlöss kan till exempel stoppas efter att växten sänt ut kemiska signaler i luften som lockar till sig insekter som äter just bladlöss. Olivier och hans forskarlag har tittat närmare på vad som händer i växternas celler när de utsätts för vattendroppar, skadedjur och beröring. Bland annat genom att borsta växten backtrav med en mjuk pensel. Forskarna har kunnat se att tusentals gener aktiveras i backtraven vid beröring. Till exempel ökar nivåerna av stresshormonet jasmonsyra, vilket kan liknas vid ett adrenalinpåslag hos människan. Så växter såklart har inte adrenalin, men de har andra hormoner som kan frigöras för att försvara sig. Och vi vet inte hur det känns för en växt att släppa en sån hormon. Man har också kunnat se att när backtrav dagligen utsätts för beröring så reagerar den genom att bli mindre i storlek och mer tålig. Därför intresserar sig forskarna nu särskilt för den japanska jordbruksmetoden Mujifumi som har använts sedan 1600-talet. Den går ut på att trampa ner växter för att få tåligare och större skördar. De gör det med mening. Och om de har mindre växter ska de rulla eller trampa på dem. Så för att skada dem en lite. Inte så mycket att de dör såklart, men bara en lite skada. Eftersom den här mekanismen är viktig för alla växters överlevnad tittar forskarna nu närmare på hur den ser ut hos vanliga sädesslag som vete, korn och havre. Vi hoppas att vår forskning kommer att bidra till ett mer hållbart jordbruk. Just nu använder vi många kemikalier, insekticider och pesticider. För en växt som utsätts för stress blir inte bara mer robust. Den får även ett starkt motstånd mot skadedjur. Lite, if it doesn't kill you, it only makes you stronger. Det funkar i labbet, men nu är det såklart viktigt att se om vi kan översätta det i naturen där ute.